svårt att få greppa hur fint det är på den här sträckan alltså. Men nu blir det om man tar lite mindre vidvinkel kanske. Eller så tar man mera vidvinkel så man ser någonting. Man lär vara här för att få in härligheten av det här alltså. Så här är det bara. Guds härlighet. Jo. Det är riktigt fint alltså. Jag tror jag kommer någon där. Kommer någon här nu? Ja, vad kom knuten där? Ja, men förstå vilka vägar. Här blev det lite... flyger väl alla sofforna och grejerna igen. Svängde vägen. Och det gjorde Pekka också. Pekka svängde med.